Åh, Patrik, varför är den så hög? Jag kommer inte upp. Hjälp mig. En sekund. Art, kolla på min stretch. Jag kan inte se stretchen. Den är ju på tredje som det var in. Men Art, lätt här på fjärde. Bra gjort, Julia. Framsteg. Marta, lyft dig själv. Art, jag försöker. Bra, du lyfte upp mig. Kan vi gunga nu? Bra, jag tror inte vi kommer dejta en lång tid. Åh, tjejer, kolla på kärleken mellan Gigi och Patrik. Jag tror inte Patrik gillar Gigi och Gigi dejtar bara för att blocka på sin checklist. Åh, kolla på Julia och Art. Det går inte. Julia är så stor och Art liksom... kolla på en andra Art. Han har hittat Marta. Men kolla, Gigi måste bara säga Patrik, gunga mig! Och han gör det. Leila, du förlorar din lycka. Du ser Patrik tar hand om Gigi och gungar henne. Annat, jag kommer hitta en. Så Brans, hur var det igår? Jag tog bara en åktur och sen åkte jag hem. Klar. Okej, tjejer, eftersom de har tagit över allt så kan vi väl gå och hitta en bänk. Jag kommer igen, Diana. Tjejer, vi köpte glass till er. Diana, din favorit. Smile, tack! Åh, tack! Men killar, oss då? Leila, lugn. Vi har inte pojkvänner. Vi köpte ler också, så ni inte blir sura. Smile, varför fick inte jag en med jordgubbar? Jag vet att jag gillar vattenmelon. Du har rätt. Tack så jättemycket. Okej, tjejer, kom nu. Brans, kan du bära mig? Lä. Smile mig då. Jag bär dig. Leila, vi får gå. Dima, ser du eller? Ja. Vi borde fixa tjejer som vi kan bära runt på. Jag är astrött på dem där. Varje dag ser det likadant. Basketspelare, cheerleaders. Jag kollar dit, kollar hit. De är överallt hela tiden. Kev, vet du varför de är ett par? De är bara dåliga människor och vi är de coola. Det är därför inte vi har några tjejer. Ja, Dima, det är sant. Det är väldigt svårt för oss att hitta fina par. Så eftersom vi inte har skola imorgon och alla lediga så får faktiskt vem som helst komma till min mosters hus ikväll. Hör ni det eller? Nu ska de hem till hennes moster igen. Jag vill också vara med. Julia, fattar du inte? De har inte bjudit oss på länge nu. Vi måste förstöra festen. Ja, hur? Du kan inte göra något. De satt sig och gick till mostern. Åh, förlorarna pratar. Faktiskt så handlar det inte om er. Jag bara bjöd inte med er. Det spelar ingen roll vad råttorna säger bakom katten. Fattar ni? Har ni sett katterna eller? Är de katter? De är de elakaste råttorna i skolan. Så varför ger de uppmärksamhet? Ju mer uppmärksamhet du ger dem, desto mer skriker de om sina fula fester. Nej, vi är faktiskt lite sotis. Julia, du är den enda som är sotis. Gigi, jag är också avundsjuk. Patrik, det är inte artigt. Hör ni eller? Förlorarna pratar fortfarande om oss. Ja, Diana, de pratar om oss. Ja, de har redan fått det svårt på grund av oss. Exakt. De snackar för att de är förlorare. Förlorare kan bara säga dumma saker. Är det bara jag som känner Nej, att någon kollar på oss? Nej, det är någon som kollar på oss. Lyssna nu, idioter. Sluta kolla på oss. Stick härifrån. Eller ska jag resa mig? Kolla, nu får ni springa för nu kommer Browns. Hör ni dåligt eller? Gå bort, cheerleadsna sitter här. Ni behöver inte andas på våra ryggar. Vem bryr sig om er? Era närvaro stör oss. Kom, Kev. Vi drar. Fotbollkillarna, såna fegisar. Fotbollkillarna, så har Diana bjudit in er till festen, eller inte som vanligt? Gigi, din tunga är för lång. Om du är tyst är det bättre. Va? Är tyst, annars får ni med mig att göra. Ja, Patrik, vi fattar du, Tarsan. Fighter. Hörde ni något om festen eller? Kom igen. Cheerleaders och basketspelarna ska gå på festen. Ni har otur, fotbollkillar. Ingen vill ha era hjälmar. Bli boxare eller ingen kommer se på er. Ja, Kev, jag gillade det innan, men nu... Fotbollsspelare, dra ifrån. Vi har ingenting att snacka om. Då så bara, ni har ett förslag. Vill ni äta eller? Ja! Har ni en extra macka eller? Vad då för macka? Ni kan få pizza. Om ni går och snor Dianas nycklar i hennes väska. Hennes mosters hus. Nej, det är för risky. Det är lätt. Vet vad som kan hända om man får reda på det? Hörrni, vi kommer inte lyckas. Jag fattar inte, är ni inte hungriga? Så fotbollkillar, beställ pizza till mig med korv och så tar jag nyckeln. Du får inte pizzan, fattar du? Kom igen Patrik, dra ner mig. Om 30 minuter vid entrén i skolan. Gigi, du skyller mig nycklarna. Okej, jag skyller mig pizza. Okej, Gigi, vi går. Kom igen.
Kolla Kevin, vad lätt det var. Okej, vi fixar pizza. Gigi, kan vi dela? Jag vill verkligen ha pizza. Med korv, det är min favorit. Så här har du pizza. Du har pizza. Och du, ingen pizza. Du har rätt Gigi, vi äter upp den själva. Kom igen Patrik, kom igen. Hörrni, ska vi åka shoppa efter skolan? Vad vill du köpa? Glass. Jag vill ha juice. Jag vill ha pizza. Hörrni, vi måste gå till lektionen. Vi går och köper grejer efter. Okej, kom igen. Kom igen. Vi drar. Patrik, vi ska få för våran pizza ikväll. Gigi, du är ett geni. Patrik, de kommer. Kyss mig. Kolla på vad de gör. De är fastlimmade. Wow, Browns, kolla på det där du lär. Jag kan göra bättre än det där. Patrik, krama mig nu. Patrik, Gigi, sluta kramas. Låt oss komma in. Leila, ser du inte att de är väldigt upptagna? Det är inget problem. Kom in. Gigi, varför står ni och kysser under kamerorna? Vill ni att rektorn ser det eller? Ni kommer få problem. Mm-hmm. Patrik, kom igen. Nej, Patrik är ju schysst. Han är snygg. Nej, du måste lära dig. Ja, du också, Smile. Kom igen, tjej. Vi går till träningen. Du ska få se när det ringer ut. Ja, vi ska på toan. Hej då. Vill Patrik vara coolare då? Var det där? Jag är helt chockad själv. Jag tror att han vill vara en cooling. Patrik, du måste hålla utkik. Gigi, det är någon som kissar. Patrik, är du dum? Här är de nycklarna. Hör du Patrik, pizzan är våran. Och Patrik, kom igen. Nu har vi nycklarna, nu kan vi gå. Din mamma och ni fick nycklarna då? Då äter vi pizzan själva. Vill du gå till partyt? Jag vill det, så vi behöver nycklarna. Så, nu har vi gjort vårt jobb. Och era? Det luktar inte korv. Det fanns ingen korvpizza. Kyckling och ananas. Öppna, vi vill se. Öppna det långt borta så de inte äter upp pizzan. Först pizzan, sen får ni nycklarna. Låt mig få se nycklarna först. Det här är mosters nycklar. Var ska festen vara? Ge mig pizzan. Okej, vi byter. Nycklarna. Pizzan. Om ni behöver någonting annat, säg till. Okej, Gigi, vi går på en romantisk middag nu. Kom igen, Patrik. Okej, Dima, vi måste till huset först och göra bakhåll mot dem. Ja, vi ska förstöra allas fest för det ja, där. Vi ska visa vilken som är coolast. Tjejer, vi har avslutat träningen. Vi ska till affären. Kom igen, säg vad ni ska ha så köper vi det direkt. 1, 2, 3, 4. Killar, ni kan vänta. Vi har bara 20 minuter kvar. Okej, ni går till affären. Och sen så skickar jag ett sms med vad ni ska köpa. Och så gör vi klart här. Och så ses vi senare. 1, 2, 3, 4. Tjejer, sätt er. Känn er som hemma. Killar, killar, ska ni inte berätta för Art att det är att jag kommer med er? Min också. Oroa dig inte, ingen kommer få veta något. Tvätta er nu så käkar vi pizza. Lyssna killarna, här kommer eran morbror tillbaks. Herregud, ni behöver inte oroa er. Det flyger inga plan nu. Ja, de är långt borta. Kom nu. Åh, då kan vi hänga varje dag. Ja, så länge våra killar inte hittar oss. Kom igen. Kanske inte varje dag, men vi ska ha fest ikväll i alla fall. Tjejer, då har vi lite roligt då. Okej, Kevin, men spotta inte på pizzan. Mindre snack, ät mer. Och så kan vi dansa. Okej, Kev, jag kommer dejta Märta. Julia är ändå snyggare. Vad viskar ni om? Nu äter vi pizza. Dima, varför äter du inte? Jag är på diet. Okej, tjejer, vi går och dansar. Vad menar ni? Vi har inte ätit än. Det är fest. Kom ni hit för att dansa eller äta pizza? Vi går och dansar nu. Konstigt, vi fick inte ens äta upp. Kom igen, Julia, jag vill dansa. Kev, kom igen. Dima, dansa. Kom igen, Märta. Tryckare, kan jag få dansa den här med dig, Kev? Åh, hur kan jag ha tappat bort nycklarna? Det är ändå de kanske ligger någonstans. Nej, jag kommer ihåg att jag la båda två i väskan. Den, har du på dig Martas parfym? Nej, det luktar Julie och Märta. Jag känner lukten av Gigi också. Jag känner ingenting. Skojar ni eller? Det brukar lukta så här där hemma. Ni inbillar er. Diana, ska jag vara ärlig, så luktade det inte så här i morse. Vänta. Va? Min morbror är tillbaks. Det ser ut som planen börjar flyga igen. Vad gör vi nu? Vi går och säger hej till morbror. Nej, vi måste gömma oss nu.
Jag förstår inte, har ni tänkt gömma oss? Vi måste gömma oss, så länge morbror är borta får ingen vara i huset. Ja, det var riktigt kul, men varför ska ni gömma oss? Följ mig. Kev, jag har fastnat! Ser ni, det är ingen här! Julie, Marta, är ni här? Ser ni, festar vi? Är vi här för att festa eller inte? Diana, varför är tvn på? Nat, har du glömt stänga av den? Nej, Anna, jag har inte rört den. Jag satt inte ens på den. Tjejen, lugn ner. Jag tror att jag råkade sätta mig på tvn och satt på musiken. Jag sa ju att det inte var någon här. Wow, det är Dianas röst. Det är inte Diana. Morbrors fru kommer att vattna blommorna. Kev, jag förstår inte. Har du bjudit in cheerleadersna och basketkillarna också? Julia, shh. Jag vet inte hur de kom in här. Vad, de kommer säga till våra killar att ni bjuder in oss på fest. Om du skriker högre så vet de definitivt att vi är här. Tyst. Julia, vi kommer få så mycket problem. Ja, jag vet. Varför följer vi ens med dem? Okej, hörni, så planen för festen är att alla äter så mycket de bara kan. Min moster har mycket sjömat, mycket dumplings, hon har mycket av allt. Så bara ät vad ni vill ha. Och sen så går vi och dansar. Är det okej? Ja, vi måste äta för jag är så hungrig. Frans, vänta lite. Och sen så leker vi kura gömma. Om du är riktigt dålig på att gömma dig så kommer vi hitta dig. Och det betyder att du får sova på balkongen. Rolig fest. Och efter vi har lekt kura gömma så ska vi använda masker. Masker! Den blåa vill jag ha. Jag vill ha citron. Och jag vill ha granatäpple. Okej, tjejer. Och killarna, de får chilipeppar. Inte maskerna, snälla. Nu går vi till köket. Hej, hörni. Vad gör den här fotbollen här? Vänta. Det där är Julies ryggsäck. Och vilken pizza det där. Och vem åt pizza här? Ja, jag kanske inte tappade bort min nyckel då. Jag sa ju att det luktar Julie och Marta här. Ja, det är fotbollskillarnas boll och Julies rygga. Vem har ätit pizza då? Julie och Marta. Hörrni, de är fortfarande här. Ni har rätt. Okej, vänta. Smile, de får önska att de... Och nej, vad kommer hända? Och nej, vi måste förklara varför vi är här. Gör det inte. Hej, kolla vem som är här. Vad gör ni här? Vi är här och hälsar på. Vad gör ni här? Ja, följer ni efter oss eller? Ja, så vem vill ni hälsa på då? Jag kommer inte ihåg att jag bjudit in er. Ja, vi har inte saknat er. Vi är faktiskt här för att hälsa på Dimas morbror. Vad ni gör här är oklart. Så min lillebror är en morbror. Dima, har du något att berätta för oss? Diana, jag ska förklara allt. Du behöver inte förklara något. Killarna tar hand om dig. Tjejer, kom. Vi är faktiskt här för att hälsa på Dimas o... Det är precis som att Jul och Marta här. Det luktar som dem.